kommunikär. Jag inbjuder mig att baka ni i Seinfeld och höra. Med ett mängd får jag låta se om vi lämnar någon vitt och lång. Och känner du som en chef? Och kunder och kollegor som du ser här på tombola scen. Jere och där och hör på botten är. Och för dig är den min lilla skön så din du lär sova. Lägg märk, inte om vi sen fäll och hytt och lät oss där bostad.